Hej och välkomna till Autosport. Den här veckan ska vi surra USA och Daytona 500 främst. Vi kommer även surra lite Camaro Cup. Så att start your engines. Idag är Christian Kronegård borta. Han är och testar på Snetton i England, sin lilla Radical-bil. Så därför har jag med mig Alexander Graff idag som en liten sidekick. Tack så hemskt mycket. Det är kul att du är här. Ja, tack för att jag fick komma. Ja, men du har kört Camaro och du har lite koll på USA och det här, eller jag vet inte. Har du? Ja, kör ju Camaro Cup, eller har kört det 3 år. Och det är väl absolut närmast vi kan komma NASCAR i Sverige. Det är väl den svenska motsvarigheten åtminstone. Ja. Hur ser det ut i år? Det ser bra ut, ser positivt ut. Jag håller på och jobbar både på, eller först och främst är det ju Camaro att få ihop det då. Det är lite pengar och lite allt runt omkring som ska ihop. Så att, det gamla är gamla vanliga. Ja, men precis. Ja, men jag precis. Fattar. Micke Östberg här. Välkommen hit. Tackar, tackar. Du var med första programmet, men jag vet inte om alla har koll på riktigt vad du, vem du är där hemma i tv-soffan. Så kan inte du berätta lite om vad du gör? Ja, jag har gjort som Alexander. Jag har åkt Camaro Cup fast på 90-talet och sen så har jag åkt lite historisk racing här på 2000-talet. Så att, lite? Ja, lite ja. Du har åkt en hel del. Ja, men, ja. Och nu åker du en historisk klass också? Jajamensan, nu åker jag i historisk touring car. Just det. Bilar från 66 till 71. Mm. En Camaro SS? Jajamensan. Går rätt bra va? Ja, det skjuter på. Jajamensan. Ja. Ja, Johan Andreasson är också här. Jag kallar det för gasen, det gör väl alla som känner till det tror jag. Men skitsamma. Välkommen hit gasen. Tack. Vem är du? Ja. Jag har hållit på lika länge som alla de här ihop ungefär nästan förutom Micke då, men som är geografen då. Ja. Kan man säga. Fjunisan. Ja. Och brinner då för amerikansk motorsport mest då. Och framförallt V8 då. Ja. Vad blyg det, har vi kommit till det? Ja, ja. Men där har ni gästerna där hemma. Och jag säger inte Gentleman Stadio Engines för att det var faktiskt en tjej som tog pole. Så att nu kör vi. Ja, vi ska surra Daytona 500. Vad är det? Vad är NASCAR? Beskriv det för mig. Berätta för mig. Var inte blyga nu? Ja, traditionellt sett, ja, NASCAR så länge tillbaka är det ju ja, sån där sydstatsracing i Amerika. Inte helt rumsrent kanske i Amerika från början, men ja, gamla spritsmugglare som tävlar på helgen. Okej, ja. På 30-40-talen. Ja. Sen har det gått vidare och blivit väldigt stort i Amerika och är väl världens största motorsport då, tror jag. Ja. Och det är fullt på de där läktarna jämt. Mm. Varför jag frågar är för att många där hemma, det är det jag vill komma till, att i Sverige så tittar vi inte så mycket på NASCAR. Och det vill jag att de där hemma ska fatta varför vi ska göra det. Så att, därför undrar jag lite om liksom, teamförare, vilka är duktiga, vad gäller för att komma in i det här och så vidare. Alltså, är man duktig om man åker Sprint Cup? Ja, sen. Ja, men det är ju inte vem som helst som kommer in i det. Nej. Det är bara att kolla, vi har ju, som vi sa tidigare, att det är att Formel 1-förare kommer inte ens in. Nej. De går inte direkt från Formel 1 och så blir de en stjärnförare i NASCAR. Det blir de inte, utan de måste gå Nationwide Cupen först för att gå upp i högsta serien. Berätta lite om de här så att vi hänger med här nu. Det är ju en truck. Är det här att få hjälpa till lite grann på? Det är ju tre under NASCAR-helgerna, så är det ju 3 stycken lopp som går då, de flesta helgerna. Och det är ju truckar på fredagen och det är Nationwide på lördagen och Sprint på söndagen. Mm. Och Sprint är ju deras Formel 1 då, eller högst upp då av standarden. Mm. Går lite värre än de andra också då. Lite värre, alltså, är det en stor skillnad eller? Ja, det är nog 100 häst till i dem mot Nationwide. Mm. Och många förare dubblerar ju och kör alla tre loppen också då. Ja. Så de har fullt upp. Och Daytona är väl väldigt heligt så här eller? Det är väl ett av de största? Ja, den är, just nu är det, de kör ju Daytona flera gånger på året, men den här följde ju första tävlingen på för säsongen. Då. Mm. Och den började ju redan helgen som var, den här helgen. Då, så kör de ju varje dag då, ända tills på söndag. Ja, hur går det till? Det var ju faktiskt en tjej som tog pole. Danica Patrick. Hon gick ut och sa innan också att jag ska vara med och slåss som pole. Och så går hon ut och gör det. Alltså, hur fan, hur känner grabbarna sig? Liksom? Är det här är väl en sensation?
Ja, men det är det ju. Det är ju fränt. Jag tycker det är skitläckert att en tjej kommer dit och tvålar till grabbarna. Ja, hon är rätt fräsch också. Ja, absolut. Det är en stor eloge. Ja, jag menar det. En bra brud liksom. Ja. Ted Westerfors ska ju gifta sig med hon. Jaha. Nej, men alltså berätta, hur stort är det här i USA? Nej, men hon gör ju sin första säsong som rookie. Hon har ju kört några sprintcup innan då, men det här är ju första säsongen som kör fullt. Alla race då. Och hon har väl haft ett elände, för hon har ju varit snabb. Och killarna tycker väl kanske inte det är så jävla kul att få stryka en tjej som... Nej. Kommer lite från Indien också. Va? Som formelbil och go-kart och så. Och det gör ju inte de flesta andra NASCAR-förarna, utan de har ju börjat på jordovaler och kört. Jag förstod det som att hon började med go-kart, sen åkte hon Formel Ford med bland annat Jensen Button. Sen gick hon till Indy. Hon har varit mycket i Europa. Precis. Och så hon har varit i Europa och kört också. Och sen Indy och nu sprint då. Och ta pole i Daytona. Ja, framförallt de kommer från open wheel, vet du, de här riktiga rednecksen som gillar här, de hatar alltså open wheel och såna, alltså formel racing och sånt, så att det är verkligen en tumme i ögat. Det är som han montagen han började åka där. De tyckte de inte om, vet du. Nej, och det tar väl tid också att anpassa sig till det här. Det är inte bara att hoppa in och åka. Vi hade ju en svensk, Mattias Ekström. Han åkte ju. Han gjorde det ju bra. Absolut. Men alltså många som hoppar in, det tar ju liksom någon säsong innan man ens börjar lära sig bilen, eller det är väl mycket vetskap om det där. Jag vet, det där kan ju ni. Men... Ja, Villeneuve har ju försökt komma med i flera år. Ja. Han försökt kvala på att betala allting själv. Inte ens lyckas kvala in till tävlingen. Ja, men Kimi Räikkönen körde ju förra året. Ja, Kimi Räikkönen, ja. Och om man säger så här, vem är eran favoritförare i NASCAR? Ja, det är Dale Earnhardt Jr. Varför det? Det är bara så. Men varför? Det är ju tredje generationen förare i den familjen då, som kör sprint. Senior gick bort, va? Ja, på Daytona. På Daytona. Vad är det? Turn 4. Turn 4. Och det är fyra kurvor på Daytona. Vem är din favoritförare? Ja, jag vet inte. Vem som är favoritföraren egentligen? Sådär, så. Men jag tycker att en del kör lite hårdare än andra. Ja, men om du måste lyfta fram. Ja, jag måste lyfta fram dem. Ja, det är han... Tony Stewart. Det är han som kör hårdast av alla. Det gillar du? Ja, gillar det. Sen har han ju lite... Han har ju pondus, han är inte direkt någon sån där... Ser inte ut som man går på gymmet varje dag direkt. Nej, okej. De hade roligt till honom när han hade McDonalds som sponsor. Det passar bra. Han gav andra en fancy. Vilka lirare. Vem är din favorit då, Graf? Min favorit är Jeff Gordon. Jag tror det liksom ramlar tillbaka när man var junior. 24an på dörren. I så här frän, gul neonfärg blandat med flames. Jag menar, det var coolt när man var liten. Det var coolt. Ja. Sitter kvar, tror jag. Gubben liksom. Han har inte haft sådant heller, kommer från Kalifornien och säkert. Nej. Från helt fel ställe. Och... Men däremot, sitter man på läktaren? Han har rödvinsfarm. Han gillar det mer. Men det är väl lite grann så här, ta Jimmy Johnson. Han är ju inte omtyckt för att han har varit så pass duktig. Nej, men han är krigare. Ja, jag gillar han, krigare. Jag gillar Jimmy Johnson, för samtidigt så ändå inte. Men... Men det är väl också samma sak lite där, att de tycker inte okej, för han har varit för duktig. Och det är lite... Så stämmer det. Han har ju varit brutal, var 4 år i raden och sådär. Fem till och med. Ja, men han förstör ju lite sporten när man kommer in och dominerar så här och vinner alla på rad också. Liksom. Det blir ju inte riktigt... Det är lite fettelvarning. Eller ja, det är ju värre än fettel egentligen. Ja, det finns ju flera storfräsare som får mycket fans emot sig, eller får folk emot sig för att de är för bra. Ja, sen har han är lite synd om, för han är inte någon medial heller. Nej. Det är det som är hans grej, va? No. Som Jeff Gordon är väldigt medial, va? Och väldigt duktig på det. Men de här rednecksen gillar inte honom för det. Nej. De står ju i buvan när han kör och han ligger i ledning. Det åker mycket ölburkar in. Men däremot så varenda tjej på hela banan, de skriker när han har. Så att det, är ju, det blir ju lite en kontrast där som är rolig. Det är väl nya bilar för år. Eller ja, de modifieras hela tiden, men det har kommit en ny COT, Car of Tomorrow, generation 6. Vad innebär det här då? Jag vet att du är emot det här. Du gillar inte det här med downforce och skjuta varandra. Nej, men Jocke är nog duktigare på vad jag är på det. Johan, gasen. Ja, de har minskat bakvingen då. Det är väl när man ser mest på den. Vad innebär det då? De hittar väl på grejer för att det ska bli säkert samtidigt. Då, för det går ju så ruskigt fort och det smäller ju mycket. Så de vill väl hitta... Det är väl luften man egentligen styr på bilen då, för att det ska gå, de inte ska bli överraskade av vad som händer på banan. Helt enkelt, så de kan klara av det. Ingen vill ju ha en olycka och ingen vill ju skada sig. Jag pluggade på det lite igår. Ja. Och det var att huven var
lite, vad heter det, längre. Bakpartiet var kortare. Greenhouse, alltså vad kallar man det på svenska, greenhouse? Cockpit måste vara. Cockpit, ja. Den var likadan på alla bilar oavsett kaross. Och skulle den vara lika, vad ska man säga, fabriksbilarna, alltså ja, på precis. Gatan. Mm. Men sen har jag också läst att när de upplever bilen som den är mer lätt hanterlig, den gör lite som du vill, men det är lättare att åka av också. Den andra var lite mer stabil, men tog lite, den var lite mer, vad ska man säga, svårhanterlig. Du kunde inte göra en omkörning så snabbt kanske. Nu kanske du kan göra det, men då får du vara med på att det händer grejer också. Kan det stämma eller? Kan jag ha läst rätt? Jag tror jag läst rätt. Ja, det är lite överkurs kanske, men jag gillar det här. Jag vill börja lära mig det här ordentligt. Ja, jag har bara haft lite koll på det här, men nu, jag ska ju följa det här nästa. Men tar man några till fräna aspekter i det här, det är ju exempelvis, det utvecklas ju inte alls i samma takt som vi ser på Formel 1 eller många andra serier. Nej. Vi snackar stålfälgar, vi snackar fembultade hjul och grabbarna kommer liksom på knäpucksladd in och så muttrar bort hjulen, slänger iväg det och så står en kille bak och tankar med liksom en dunk på axeln. Det är ju skitfränt. Ja. Och det går hur fort som helst. Ja. De tränar väl varje dag på det där. Ja. Mm. Han har varit stark, han som tankar. Han har 50-60 liter och har den där dunken på axeln. Ja, justerar de i fjädring, höjd och grejer. Ja, berätta om, alltså, i racing, då är det så här, kvalar du etta, då är du favorit. Då vinner du oftast racet, eller så ser man på det. Han tog pole, han blev vass imorgon. Mm. Men det här är ju inte så. Jag menar, och jag tror det är det de, eller ja, ni där hemma inte riktigt har koll på, ni som inte tittar på det här. För att när man väl kan det här, då tycker man att det är väldigt intressant. För det är så mycket teori och... Ja, det är väldigt mycket taktik. Har jag ansett liksom, att det är. Ja, men du har spotters. Mm. Vad är en spotter? Det får ju någon av er berätta här. En spotter, de har flera stycken killar som står runt banan och tittar vad som händer. Mm. Kan berätta för om det händer olyckor och ska gå högt och gå lågt. Och... Mm. Förarens ögon. Mm, ja. Mm. Mm. Och sen depåstopp, liksom. Hur måste man tänka på soppa, sådana grejer? Liksom. Gör man det? Det är ju soppa, det är väl lite långlopp över det här? Ja, det är det absolut. Mm. Soppa, däck, du har gulflaggsituationer, då ser man ju alla rusar in nästan, beroende på om de har gjort det tidigt eller sent, det påstopp. Mm. Om de tänker gå in eller om de tänker vara ute och gambla lite grann. Sen är det här med slipstreamingen som de håller på att jobba på mycket, ligger bakom. Men det finns ett annat ord för det. Ja, dieselåka och knuffaren framför banan. Jag gillar inte det. Men vad krävs för att vinna Daytona? Det krävs att du är rätt team för att börja med, att du är rätt pilot. Ja. Vilka team kan vinna då? Jag har inte riktigt koll på det, men det är ett par, tre toppteam där som... Penske? Ja, Penske vann i fjol. Mm. De byter ju märke då, från Dodge drar sig ur i år. Då. Så de ska köra en Ford i år. Mm. Men Hendrix är ju alltid storfavoriter. De har Jeff Gordon och Dale Earnhardt Jr. Vilka anläggningar de har? Det är de som har 600 anställda. Ja, det är ju något sånt där. Ja, men det är hur stort som helst. De åker golfbil mellan anläggningarna när de ska guida. Så det är ju helt... Det är så stort där borta, så det är läskigt. Allting står ju på plats. Vi är hemma, fattar inte det. Vi tittar, de åker runt. Det är inget roligt. Nej, det är ju hur mycket annat som helst. Ja, Jack Rush har ett häftigt anläggning också. Där, om man, vem är favorit i år? Du ska ju dit titta. Ja, det är klart. Ja, du har ju koll på det. Nu får du liksom, vem är favoriten? Vem tror du tar det? Eller vilka då? Du får ta några stycken. Ja, jag tror på Clint Boyer i år. Clint Boyer. Det är hans tur. Hans tur? Ja. Han var ett race från att vinna i år. Va? Ja. Jeff Gordon går ju aldrig räkna bort. Nej. Och Jimmy Johnson är ju omöjligt att räkna bort. Ja. Mm. Han är alltid där. Alltså. Han är alltid topp fem. Ja. Tony Stewart vann ju för 2 år sedan. Va? Mm. Men vem vann nu? Det var ju några race som gick här i veckan nu. Du berättade. Kevin Harvick. Ja, han är väl överjäklig på det här. Ja, han vinner ju alla gånger jag där och tittar. På Daytona. Han måste ju vara någon typ av favorit. Ja, han ledde ju sitt lopp där hela loppet kan man säga då. Ja. Och sen när det var dags då, när det var 2 varv kvar, då satt han ju mer i backspegeln i 300 blåsen man gjorde framåt. Och ja, han visste vilka han skulle blocka, han såg dem kom. Men han var ner och vände och upp och ner och vände ut. Det gäller ju att vara först över mållinjen. Behöver inte vinna eller leda så många varv egentligen. Nej. Hon är bruden då, Danica Patrick. Har hon chans? Ja, nu hoppas vi på. Ja. Nej, men tror du det? Men rutin spelar in och team och så. Har hon ett bra team? Hon vinner inte. Hon vinner inte? Nej. Har hon ett bra team? Absolut. Kan hon vara topp 10? Ja, jag hoppas hon absolut. Vinner. Ja, men hon kan vinna också, lika väl som någon annan. Men jag tror hon kommer få... Hon kommer inte hitta någon på kompis på banan. Nej, precis. Det där hon måste också ha en polare. Varför behöver man en polare?
Hur går det till? Bilarna går ju fortare i klunga än vad de gör. Ja. Nu har vi hjälp med slipstreamingen. Ja. Hur gör man det då? Det finns ju ett par olika sätt som man ser i NASCAR där de gör det. Då. Mm. Det är antingen en stor klunga eller så är de ju nästan bara två stycken som jobbar i kapp. Mm. Du kan tänka att racet är över för det är någon som ligger så himla långt framför. Mm. Och så halvar nästan, ja, det vill ta i, men ligger långt framför. Och så ser man att det är några som börjar på hjälpas åt längre bak. Mm. Slipstreama varandra. Mm. Ja, slingshot. Precis. Så håller de på. Slingshot. Ja, så gör de ju. Ricky Bobby. Han gör det. Jalla Dega Knights liksom. Och det gör ju att den där ledningen som du hade, den är obetydlig längre. Mm. Okej. Okay. Det som är unikt är ju att din polare där bakom behöver ju inte ens köra samma bilmärke eller vara från samma team. Alltså. Det finns egentligen ingen teamkänsla i de här teamen utan alla kör för sin egen crew chief och sin egen förare och sitt eget team. Mm. Så att det kan vara en skeva som skjuter en Ford och vice versa. Det. Ja, om vi kollar på förare. Alltså Alex Danielsson har ju varit där och provkört Nationwide. Mm. Alltså klassen under Sprint Cup. Och gjorde det väldigt bra av det vi har hört. Och det är nog inte omöjligt att han kanske kör där i år. Jag vet inte, finns det möjlighet, tror ni, att han kanske åker något race där i år? Jag hoppas ju på det. Ja. Absolut. Ja. Det måste vara rätt bra gjort av honom att åka dit och göra det där. Jag tror han kör. Ja, jag hoppas verkligen att han får en styrning så han får köra mycket race också. För det tar många race innan du kommer in i det. Nej, men vad krävs för att liksom komma in i det egentligen? Är det, alltså, Formel 1 verkar bara vara pröjsa nu. Är det så här också eller är det kontakt? Eller? Ja, men det du betalar för Formel 1 är ju inte värt någonting. Nej. Du får ju åka sådana team som ligger flera sekunder efter. Ja. Motorsport är ju pengar, det är samma sak här. Mm. Men kom med ett bra team och gör bra ifrån sig och sådär, det är nog inte så lätt. Nej. Vad tror ni om teamet han har varit att testa för? Jag har ingen koll på det. Koll på det är inget fel på teamet. Jag tror alla kan och allt det där som gäller. Det är ju en kombination att få allting att funka. Sen är det ju, han kommer ju inte få det lätt. Han kommer över där som pretty boy liksom och ska åka mot jänkarna. De vill ju inte se någon svensk komma över och piska dem. Nej. Mattias Ekström fick ju känna på den karamellen också. Ja, han ledde ju faktiskt 10 varv eller sådär. Och sen var han ju påkörd. Han gjorde ju en kanoninsats. Av den som vann Sprint Cup förra året då. Brad Keselowski. Ja. Så det är ju inte ens de är snälla toppen. Ja. Man får nog arbeta sig in och bli en polare med grabbarna där och inte förstöra under racerna för att komma in och kunna få en kompis att åka med och kunna vinna race helt enkelt. Mm. Det har ju har vi någon rookie som kan sticka upp i år? Jag tänker på liksom Joe Logano. Han är väl ingen direkt rookie. Han var rookie förra året, men han kommer till Penske nu. Penske är ju vinnarteamet. Och de byter ju bil nu. Då. De kommer ju inte göra dåligt ifrån sig. Och han har ju en bra, Brad Keselowski är ju en bra kompis att resa med. Och de kommer ju göra bra ifrån sig, självklart. Mm. Sen har du ju Ricky Stenhouse Jr. Vunnit Nationwide 2 år i rad. Kommer upp i Sprint Cup. Hur hårt kommer han få det? Lika hårt som alla andra. Det är ingen får någonting enkelt. Nej, det är ju så. De som har varit med i många, många år, de värnar ju om sitt. Mm. Så att receptet på Daytona, det är slingshotta varandra. Mm. Ha en bra spotter. Ett bra team. Och skeva är bra. Skeva är bra. Ja. Och du sa att, vem var det som vann? Doyle. Boyle. Clint Boyer tror Clint jag. Boyer. Mm. Eller Kevin Harvick. Ja, det var NASCAR inför Daytona. Nu ska vi snacka V8 Thundercars. Graffen, du har ju kört där rätt nyligen också. 3 år. Ja, berätta lite. Vad händer i år? Man bygger vidare på framtiden. Man har haft 3 stycken säsonger som har varit succé sen man bytte kaross. Och man måste föra utvecklingen framåt. Och det gör man i och med en ny motor, ett nytt namn och en till kaross till det här året då, 2013. Mm. 2014 pratar man också om en till kaross, då blir det en Dodge Challenger. Challenger, och i år kommer Mustangen. Mustangen, precis. Ja. Och så Camaron då? Absolut. Ja, sen tidigare. Mm. Kommer det någon skillnad på karosser och så? Kommer någon bil gå fortare på grund av karossen? Nej, det kommer inte. Det tvekar lite. Vad vill du åka? Om du fick bestämma. Jag har stått och kikat lite grann på Mustangen, den ser jäkligt snabb ut. Varför ser den snabb ut? Den ser lite, det har lite det ser lite positivt ut på något sätt. Den är snyggare bland annat. Ja, men
Camaron har en liten stoppkloss i fronten och det ser ut som att de har masserat om det där lite grann på Mustangen. Så att, men det ska inte spela någon större roll utan man får se till att köra ifrån de andra. Men det är dyrt istället att åka Mustang, då måste du ju köka ny kaross. Du kan ju åka Camaron liksom. Ja, man kan ju testa för de pengarna istället för att köpa en kaross. Det kan man ju hitta någonting om det där. Det är lite vågspel där, hur man ska göra då. Vi har ju inte så snabba banor. Så jag tror inte det kommer göra så stor skillnad med karossen. Nej. Men du är sugen på... Byta? Mustangen. Om du åker. Jag är sugen på att köra ifrån en Mustang. Ni åker Camaro? Jajamän. Ja. Ingen får på våran gård. Ja, men vad säger du om det här då? Med nya? Ja, men det är ju jätteroligt. Mm. Vi får ju hoppas att de kan dra lite nytta av det då och hitta lite nya sponsorer då, som tycker att får det fräcka grejer. Och speciellt när Dodgen kommer in, som jag tycker är snyggare än både Chevan och Forden i så fall. Det är 2014 alltså. Mm. Jag tycker att de söker sig tillbaka sina rötter för så började alltså Camaro Cup, det hette ju Wooded Cup från början och sen så hette det Superstar. Mm. Men då var ju andra märken med. Då åkte ju framförallt en del Challengers var ju med då så att, så det var ju Mopar och Chevrolet då. Är det här de försöker återskapa lite? Ja, de söker sina rötter och hittar på nya idéer och sen framförallt så blir det väldigt väldigt bra för dem som då kan tänka sig att hitta sponsorer via återförsäljare och sådär. Och då finns ju både Ford och Chevrolet och så kommer även Chrysler kunna komma med där, eller Dodge som det heter i Europa kanske. Mm. Ja, det är inte klart med startlistor och så än, så vi kan inte prata för mycket Camaro ännu. Vi vill ju komma tillbaka till det. Men om man säger så här, nu har vi snackat NASCAR, vi har snackat Thundercars. Jag säger Camaro fortfarande, men det heter ju V8 Thundercars. Mm. Vad är tjusningen med det här med V8? Nu får ni säga det. Ja, får ni berätta. Ja, tjusningen är ju det är framförallt så är också sen länge tillbaka i Sverige så vi har haft en tradition sedan 30-talet med V8 racing. 50-talet hade vi stock car racing och sen har vi haft i standardvagnsracing så har racing har haft mycket amerikanska bilar i Sverige. Mm. Sverige har varit väldigt amerikaniserat så det är någonting som sitter kvar i rötterna. Men ändå Sverige, det är ju mellanmjölkland. Det är ju du ska åka Volvo B20 liksom, berätta om det där då. Det är därför vi är här. Vi är ju inte normala. Vi kör ju inte dubbla VM. Har jag fel? Ja, men det är lite lagom. Ja, fast samtidigt har du ju helt fel. Alltså. Ja. Det är varenda korvkiosk i hela Sverige. Ja. De samlas där sedan 40-talet. Alltså, samlas där. Och nu fan grabbarna i varenda liten by. Det har ju drömt om att ha haft en amerikaner. Alltså. Mm. Mm. Nej, men det är jag gillar mot hur jag gillar det. Ja. Så börjar det. Vad säger du då? Jo, men V8 är ju större motor, det är mer effekt och låter ju bättre. Och det är manligare. Det är manligare, så är det bara. Ja, okej. Okay. Är det för grabbar med komplex? Eller är det... Ja, absolut. Det är det vi har. Alla vet ju om man har en V8 vid en korvkiosk, vad som kan hända då. Mm. Ja, jag vet ju inte. Nej, men det är ju så att allt som är riktigt manligt är övermotoriserat. Amerikanska bilar är övermotoriserade. Ja. Jättestora motorer, mycket hästkrafter, det är roligt. Ja, det är roligt, ja. Du då, Graffen? Alltså jag har alltid haft en bilrelation hela mitt liv. Och jag har aldrig åkt en V8 förrän Camaron. Nej. Alltså visst, man har ju åkt någonting på stan men inte tävlat med någonting innan. Och sen har man fått lite V8-stämpel på sig sen man börjar köra Camaro Cup. Du har fastnat och det. Ja, det är lite det är kul och det är ballt och det går ju undan. Ja. Sen att jag kommer vara fullväxt i det resten av livet, det kan jag inte påstå. Men alltså det är fränt. Det är det. Om man tittar där då lite, vad är ditt mål med din satsning? Det är ju självklart att kunna komma ut internationellt och åka. Det vill jag ju. Och det är det jag jobbar för. Vad vill du åka internationellt? Standardbil. Eller Stockholm. Alltså, det fränaste just nu tror jag nog bland annat NASCAR, men sen är det ju Australien. Ja, V8, vad heter det? Super. Ja, den är ju hur cool som helst. Vad heter det? Supercar. Supercar. Mm. Ja. Supercar. Det ska ju han hojåkaren åka också. Vad heter han? Australienska. Nicky Hayden. Vad heter han då? Han vet ju, kolla han sitter så. Nej, jag kommer inte på det. Inte heller, men han så... Han nobbade ju ett miljonkontrakt och fortsätter köra knarr. Och... Mm. Ja, vi måste veta vad han heter. Casey Stoner. Tack, äntligen. Mm. Det kommer vi snacka om nästa vecka. Men Mick Dougans efterträdare. Mm. Idag har vi ju ingen direkt snackis, utan jag tänkte låta grabbarna berätta lite om vad det är ni gör egentligen. För du bygger en historisk bil och du kör ju historisk racing med V8. Jag tänkte ni kan få lufta er lite och berätta om det. Det är det här ni brinner för. Liksom.
Ja, vi gillar ju det som var häftiga som har växt upp. Mm. Det var ju barracing på den tiden. Och ja. Det var en del som åkte amerikanska bilar på den tiden. Så en liten grabb man var kolla på skarpt exakt. Så för min del så åkte jag årställd en sån här Camaro exakt som affär och allting som jag åkte. Så att det satte sig djupt i hjärnat och hjärtat. Så ja. Att där har man fortsatt och det är väl samma sak för Johan här. Så. Du åker en Camaro SS och du bygger en, vad bygger du för någonting? En 73 Camaro. Jag har ju inte kört historisk racing förut då, för så Micke egentligen lurar i mig lite grann. Jag kör ju mer med min, jag har en annan Camaro som går på sjön och på grus och val hemma omkring där jag bor då. Mm. Mm. Men nu bygger jag en seriös bil här och ska ta upp kampen med Micke då. Jag har tagit en kaross generation nyare än Micke då, för att kunna använda en större motor då, för att kunna eventuellt kunna piska honom. Hur känns det då, Micke? Det känns bra, det är inte bara Johan heller här, utan Greger Pettersson bygger också en ny bil och Göran Boström håller på att uppgradera sin bil och sen byggs det ett par tre korvetter här i Sverige och även någon Mustang och sådär. Så att det, och sen tävlar vi mot alla andra, alla de här som har väldigt snabba Ford Escorter, Ford Capris och allt som då fanns i standardvagnsracing på 60-70-talet. Mm. Det åker vi ihop på, jättestora startfält, roligaste tävlingar som går i hela Sverige. Din grabb kör också. Ja, han får köra ibland. Ja, men ibland. Ja, han gör det ju bra. Ja, jag såg han på Falkenberg. Vad åker han förbi? En Ford Capri, ja. Capri. Det är samma som vår redaktör. Jajamensan. Jonas Bengtsson. Han åker också. Han är historisk freak. Den här. Ja, coolt. Ska du åka något historiskt? Ja, men det måste man göra när man blir äldre. Man blir äldre. Ja, det får man bli äldre. Då får man ta det. Over the hill racing. Over the hill racing. Nej, det vore kul, eller vad ska man säga, och kika lite på dem där. Alltså, jag har ju bara sett dem lite snabbt på Falkenberg, men det är ju, säga till när ni ska ut och åka. Så. Det är ju Appendix H man bygger efter och det är ju samma som Midnattssolsrallyt och allting. Det är ju det som är störst, som är störst framfart i hela världen egentligen, inom motorsporten som blir som ja, helt klart. Det finns tävlingar runt hela Europa, runt hela världen. Vi tävlar medelåldern. Du kör ju ner i Europa till och med. Ja, medelåldern är jättehög. Mm. Vår nästa förare, det är han, Erik Berg, han är alltså 87 år och åker. Och då pratar jag om, alltså, på tidsregeringen, då är han topp 3, topp 5. Jag menar, då finns det ju hopp, då är man ju till och med ett framtidslöfte fast man bara är 54 år. Var ligger du då? Ha? Var ligger du då? Ja, man ligger i kön ibland. Vet du. Du ledde Falkarna, men då gick bilen sönder. Jajamän. Det var synd. Mm. Mm. Ja, jag hänger gärna med nästa gång, ni får säga till dem. Vad heter det? Ja, då får vi, då är jag nöjd alltså. Då är jag nöjd för idag. Så då det, får vi passa på att bjuda in dig till en testdag på Mantorp här och i Palin Racing i sommar eller vår. Var det därför fick tröjan? Jajamän. Fick ingen av graffen. Så ni ska få se hur det ser ut. Ordna. Hur fungerar det, kan man upp då? Vad vi skruva på? Jag skulle jättegärna göra det. De går ju ganska fort. Ja. Det kanske är så att du kanske kan ta ett par tre varv också. Det återkommer vi till, kan jag säga. Det kan vara kul att berätta för er där hemma också hur det var. Åka på sladd. Nu kan vi avsluta. Kan vi köka middag du och jag och snacka vidare om det där. Tackar jag er för att ni var här. Ja, tack så mycket. Komma. Och så följer vi upp det här nästa vecka och vi kommer även slänga in MC också. Det är dags för det. Så att, tack för oss. Och, tack för oss. Tack för oss och ha det så bra.